TV4 Sport kan ikväll med hjälp av två albanska journalister avslöja att den före detta Landskrona-spelaren Liridon Lecce fortsätter att erbjuda fixade matcher i svensk fotboll. För nära 2 miljoner kronor erbjuder han riggade resultat i de högsta serierna. Det här är andra gången Lecce avslöjas för matchfixning. Här ser vi tidigare opublicerade bilder på den före detta Landskrona-spelaren Liridon Lecce som 2013 stängdes av misstänkt för matchfixning när han spelade i Sverige. Han filmade sitt köpcentrum i Kosovo av två albanska journalister som utgav sig intresserade av matchfixning. Och precis som i SVTs Uppdrag granskning tidigare kunde han avslöjas när han mot betalning kunde erbjuda resultat i matcher i Sverige. Jag pratar om Skandinavien. På en vecka med 20 matcher är 3 fixade. Där har jag mycket folk. De albanska journalisterna som inte vill gå ut med sina namn träffade Lecce när de utgett sig för att vara intresserade av matchfixning. De arbetade då på en albansk tv-kanal. He has talked that he has a connection here in Sweden with a football player from Kosovo who lives and play in Sweden. And he could give information about match fixing. Lecce bekräftar att han fixat matcher vid ett flertal tillfällen i Sverige och att han kan och kommer göra det igen. De här människorna arbetar för att inte misslyckas och de har inte misslyckats. Jag har fotbollsspelare som gjort samma sak över 13 gånger och aldrig misslyckats. Han berättar om kontaktnätet han har i Sverige efter sin tid här och hur dessa kontakter ger information om när de kan påverka resultaten. Är det albaner? Det är kosovaner som bor i Sverige. De säger att om det inte blir den här gången så blir det nästa gång. Och jag får information eftersom jag har gjort bra saker för dem också. He said how much cost one match fixing, and for one match he takes 200,000 euro. He has said to us that I have a connection because I has played in Sweden. I have friends here. Senast han blev avslöjad med hjälp av en dold kamera i SVTs Uppdrag granskning förnekade Liridon Lecce det hela genom att påstå att han skojat. TV4 Sport ringde upp honom nu och berättade om den nya filmen. Now I have seen you on a new video where you offer match fixing again on Swedish matches. Can you comment on that please? Again? Yes, a new video. No, I don't remember. This video will be made public today, so I want you to comment on that. Uppgjorda matcher är ett relativt nytt fenomen i Sverige. 2012 anmäldes den första svenska fotbollsmatchen som misstänktes vara manipulerad. Polisen ser att matchfixning är ett växande problem och att det har en direkt koppling till grov organiserad brottslighet. Uppgifter som polisen har tyder på att minst 35 svenska fotbollsmatcher har varit föremål för manipulation de senaste 2 åren. Det gäller bland annat matcher i Superettan och herrarnas division 2 och 3. Att utreda misstankar om fixade matcher är svårt. I och med att många spelbolag är utländska krävs ofta en internationell rättshjälpsbegäran för att komma vidare i utredningen. Dessutom upplever polisen att många inte vågar vittna på grund av rädsla. I höstas hölls den första rättegången i Sverige om misstänkt mutbrott inom svensk fotboll. Åtalet gällde en match mellan Gais och Värnamo i Superettan. Det slutade med en friande dom. Riksidrottsförbundet har fått ta del av TV4 Sports avslöjande och är inte förvånat. De har tillsammans med bland annat Fotbollförbundet startat en undersökning för att få fram hårdare straff för just matchfixning. Det är oerhört illa för idrotten. Och bekräftar väl lite det som man har anat och misstänkt såklart. Men det är ingenting positivt för idrotten. Johan Claesson är samordnare i den kartläggning Brottsförebyggande rådet gör i samarbete med RF, Fotbollförbundet och Svenska Spel. Det har varit ett känt fall inom basketen, men i övrigt är det fotbollen som är värst drabbad. Det är många matcher och man kan spela så lågt som division 4, men även säsongen påverkar.
Vi vet ju att det faktum att vi har tävlingsmatcher under sommarperioden när många andra ligor har säsongsuppehåll gör ju att våra matcher blir inte ännu intressantare som spelobjekt, och det känner vi ju till naturligtvis, och det är ju en ytterligare riskfaktor som vi måste ta med i bedömningen när vi tittar på så att säga vilka serier och matcher som kan vara exponerade för den här risken. Att frågan uppmärksammas och gör människor medvetna är ett viktigt första steg, men enligt Riksidrottsförbundet behöver straffet skärpas för matchfixing. Deras förslag om en höjning från 2 till 10 års avstängning från all idrott har varit ute på remiss hos de olika förbunden och tagits emot väl. Det här är mycket för att poängtera hur allvarligt man ser på det här inom idrotten, att straffen blir i paritet med den skada som man faktiskt åsamkar idrotten, för det är ju... Det kan låta lite klyschigt, men det är ju faktiskt ett oerhört stort hot mot framtiden för tävlingsidrott, så som matchfixing handlar om. Ja, men i en globaliserad värld är det ju oerhört svårt att skydda sig. Det är lätt att spela, det är lätt att bevaka de här typen av matcherna för spelbolag utifrån. Däremot så är det ju oerhört svårt för förbund och klubbar att hålla koll på det här. Det är svårt att bevisa det. Och man har inte riktigt stöd från polis och rättsapparat i den omfattning som behövs för att komma till rätta med det här. Dessutom kan man ju säga att det finns ju inga tv-kameror vid Division 2 och Division 3-matcher. Alltså är det svårt att bevisa i efterhand att en match var riggad. Ikväll stänger trans.